ska vi skapa en scheduler för sättplattan. Och den här gången så ska vi göra den volymbaserat. Vi väljer New Schedule Countries och vi väljer återigen den som heter Structural Connection. Så. Vi väljer samma parameter som tidigare, Family Type. Vi väljer Description för att kunna filtrera. Vi väljer Count för att se hur många det är. Vi väljer Cost för att kunna skriva in storleken. Och är det något mer? Jo, det är volymen också. Vi borde klara oss med det här, va? Vi väljer OK. Det första som jag vill göra nu är att filtrera bort övriga. Jag vill bara ha den översta av familjen, den som kallas för svetsplatta. Därför går vi till filter. Vi väljer description equals just svetsplatta. Sådär, nu har vi inte med den. Volymen, den är ju angiven i kubik här, så vi skulle kunna ändra det först för att se det lite bättre. Vi går till formatting. Vi går till volume. Vi väljer field format och vi klickar ut kubiken som blir liten istället. Vi tar också bort, här är det då, det låter det vara så. Nu ser vi att vi har ett lite högre värde här. Varje sån här är 6 liter i storlek. Vi skulle kanske vilja ha en vikt också, för att det är vikten vi räknar priset på. Och vikten blir ju då densiteten gånger volymen. Vi går till Fields. Vi väljer Calculate Value. Vi väljer volymparameter. Vi kallar den för vikt. Och vi väljer volume gånger 7,85. Och vi gör det därför att 7,85 är ju densiteten. Stålet väger 7,85 gånger mer än vatten. När vi ändå är här så går vi till formatting igen. Vi väljer vikt. Vi väljer field format. Och vi ser till att den ligger nu i liter. Vi tar bort enhetssymbolen också. Där har vi varje förbands vikt. Vi skulle vilja lägga till även en parameter som räknar ut kostnaden. Då blir ju kostnaden, här är ju kilopriset, kommer vikten. Här står ju kost och den skulle vi kunna döpa om, kilopris. Så. Vi kan också kanske skriva 20 kronor på den. Det är ju minstet som bultar är ganska mycket dyrare än vad det står givetvis. Så. Vi går till Fields. Vi väljer Calculated Value. Jag får återigen välja en volymparameter. Och den här gången väljer jag vikt. Vi kallar den här för pris. Priset kommer också att anges i kubikmeter, vilket vi måste redigera. Därför går vi till formatting. Vi väljer pris och vi väljer field format. Här kan jag klicka på kubikmeter och välja liter. Vi tar också bort enhetssymbolen. Vi kan också klicka i Calculate Autos när den är där, på den där, och trycker vi OK. Vi går tillbaka, vi tar bort det här Calculate Autos. De blir lite dyrare ändå nu, de här förbanden. Så volymen visade sig vara ganska stor på dem. Vad vi måste göra för att kunna summera dem, det är att vi måste klicka i Grand Totals där. Vi klickar bort Itemizable Instance där. Vi väljer Family Type där. Vi går till Formatting. Vi väljer pris och vi klickar i Calculate Totals där. Då ser vi att de har köpt förband för 20 000. Stämmer det här? Det är en bra fråga. Titta.
tittar vi på förbandet så kan vi se att det här förbandet, det har nog en del volym som vi kanske inte ska räkna med. Vad är det här rummet till exempel? Här ser ut att vara någon slags betongbit. Hur skulle vi kunna gå in i den här? Är det inte femårig? Vi plockar bort onödiga delar. Så. Sen lägger jag in den igen. Sådär. Vi går tillbaka till vår schedule. Och då säger vi att då får vi en annan. Det som jag tar bort är bara en sån betongbit, eller hur? Det kan vi inte ha med, vi får bara ha med stålet om vi ska äta på volym. Jag gick till trevlen. Jag gick till den här. Och jag valde den här betongklossen här. Så valde jag delete. Nu trycker jag in den i projektet.